Hej och välkomna till den här föreläsningen om olika sorters bäddar. Jag tänkte först bara gå en liten promenad här i våran köksskärgård och se hur du visar hur det kan se ut så här års innan någonting har startat. Örtspiralen här är lite trött och död och det finns fortfarande det man kallar för stående död i den, standing dead. Ett material som är utmärkt att ha en kompost senare för övrigt. Här har vi våran köksdamm. En och annan fisk som rör sig kan ni faktiskt se där. Ett par små röda rackare som fortfarande som är igång redan nu. Och sen har vi hela vår norra skärgård här. Så här ser det ut på den här sidan. Nu ska vi gå till andra sidan och här kommer katten. Här har vi slingergården som den ser ut tidigt på säsongen. Innan det har börjat att växa. Vi hör skogsarbetare i bakgrunden som väsnas. Om man går längs slingervägarna här så kommer man så småningom fram till dammen som är i centrum av den här trädgården. De här bäddarna som finns runt omkring mig här har jag visat er på bild förut. Men så här kan det se ut så här års. Lite dött, men vänta bara. Här kommer det växa så det knakar framöver. Välkommen till föreläsningen om olika sorters bäddar. Det finns massor av olika sätt att göra bäddar när du ska odla i din trädgård, i din permakulturträdgård. Och här tänkte jag gå igenom de allra flesta. Vi börjar med att titta på örtspiralen. Så här ser den ut i färdigt skick. Här har vi den uppifrån sett och ni förstår varför det är en spiral. Och här är den i genomskärning. Vi ska titta närmare på hur det går till. Sen kan man också göra bäddar i form av nyckelhål. Och den här lilla bilden den förklarar ju nästan sig självt. En lång rad, en lång bädd och en gång bredvid. Tar du den här bädden och böjer på den, ja då är det bara en fjärdedel så mycket gång som går åt. Så du får ut väldigt mycket mer på en yta om du gör en nyckelhål istället för sådana här raka bäddar. Raka bäddar har sin plats absolut. Men när du har det lite trångt och vill ha ut mycket av ett område, ja då är en nyckelhålsbädd inte så dumt. Flera nyckelhålsbäddar bredvid varandra som bildar liksom en liten sorts nyckelhålskam kan se ut ungefär så här. Och du ser igen, mycket mindre gångyta per odlingsbar yta. Här är det någonting som kallas för en mandala. Det är 6 nyckelhål som ligger ordnade runt omkring varandra på det här viset. Som ni ser så uppstår det små nischer där nyckelhålen böjs. Där får man plocka in någonting annat, något perent eller sådär. Slingerbäddar har vi sen, ska vi prata om. Vi ska också prata om swales, vad det är för någonting, för det är också en slags bäddar, en sorts vall. Vi har den här serpentinbädden som kan vara ett bra sätt att få till lite automatisk bevattning. Och sen ska vi förstås också prata om lasagnen, bäddarnas bädd, med eller utan uppbyggda kanter runt omkring. Och sen har vi hygelbäddar. De är väldigt speciella och ganska roliga. Det är höga kullar med mycket trä inuti och vi ska titta närmare på dem om en liten stund. Och sen slutligen icke att förglömma de raka bäddarna i ett trädgårdsland. Raka bäddar spar tid, de har absolut sin plats i ett permakulturdesign. Men vi ska börja från början. Vi sätter väl igång med örtspiralen. En örtspiral är inte magisk, men den är lite mattemagisk. För den största ytan du kan ringa in med minsta gränsen är en cirkel. Har du bara ett visst antal meter staket av något slag, ja då är det en cirkel du måste göra med det där staketet för att få största möjliga yta innanför staketet. Tar du sedan tag i den där mitten på den där cirkeln och så lyfter du den rätt upp så här i vädret, ja då får du ännu mer yta tillgängligt på en väldigt liten bit mark. Eftersom örtspiralen är spiralformad just så flyttar sig också vattnet ständigt neråt. Längst upp blir det torrast för där rinner vattnet bort hela tiden och längst ner så blir det blötast. Och så blir det lite gradvis förändrad fuktighet uppifrån och ner. Så du kan alltid hitta ett bra ställe för dina favoritkryddor. För det är ju också så att med en riktigt bra hög örtspiral, ja då får du en solsida mot söder. Du får en skuggsida mot norr. Och så har du morgonsol och kvällssol. Så det finns alltid någonstans inom en örtspiral där man lätt kan hitta ett väldigt bra mikroklimat för sin favoritkrydda.
Så hur kan det se ut nu då när man gör en örtspiral? Här är jag, glad i hågen, ute på grusplanen. Altanen finns inte ännu. De höga byttorna i vår köksskärgård finns inte. Men vi har gjort en plan och vi har mätt ut på marken och jag vet precis var den där örtspiralen ska ligga någonstans. Så jag har börjat att krafsa ut den här lilla rundelen som ni ser här. Här på nästa bild har jag börjat att stenlägga kanten och grävt ner lite granna. Det är kul med sten. Jag känner mig som ett barn på julafton. Här har vi sakta men säkert börjat bygga spiralen. Det syns inte så noga på den här bilden, men här kan ni se hur spiralen strävar uppåt. Och här är jag så gott som klar. Men en sån här spiral som är byggd med helt vanlig gråsten, den behöver lite stöd för att hålla ihop. Som ni ser här så har jag satt igång och murat lite grann och det är ännu roligare. Det är verkligen som att vara ett barn i sandlådan. Kalkbruk, hydraulisk kalkbruk använder jag. Och så får jag de här stenarna att sitta ihop. Och när den här har fått torka till ordentligt med lilla spiral, ja, då har vi hävt i bra jord som passar till örter. Och här sitter jag och planterar för glatta livet. Så här ser det ut när den är planterad. Och så framåt samma sommar så ser det ut så här. Fint va? Här har vi den igen. Nyckelhålsbredden. Den har blivit som en symbol för permakultur på många vis. Och det är väl kanske för att den är ganska klurig. Genom att designa, genom att göra en bädd som ser ut på det här viset, så lyckas vi använda en markyta mer effektivt. Och det är lite grann kärnan i permakulturen. Vi behöver vara så bra på att samarbeta med ekosystemen att vi behöver en allt mindre yta att breda ut oss på. För vår del så har vi anlagt en liten nyckelhålskam kan man väl säga. Det här nyckelhålet ligger lite för sig själv bredvid kammen där vi har våra perenna bilockarväxter. De är ute vid vägen så de är också ett sätt att visa för folk vad det är vi håller på med. Den ser inte mycket ut för världen här för den är helt nyplanterad men här blir det perenna växter så småningom. Här har vi nyckelhålen som sitter ihop mer som i en kam. Precis bredvid det första hålet jag visade. Och här har vi vinbärsbuskar, uppstammade vinbärsbuskar som står i de här små nischerna uppe där nyckelhålen faller i varandra. Jag kan inte rekommendera det här med uppstammade vinbär, det var en ganska dålig idé. För det blir så vekt där uppe. Det är inte deras naturliga växtsätt, men jag fick tag i dem för 35 spänn på någon hylla någonstans där de stod och mådde tråkigt. Så att jag tog hand om dem, så får vi se hur det blir med dem om de överlever. Annars får vi gå över till någonting annat. Ni vet den här principen, ge upp. Tänk efter. Ta det lugnt. Nu ska vi ta en titt på det här med slingerbäddar. Slingerbäddar kan vara bra att ha i vissa sammanhang. Själva har vi gjort ett antal slingerbäddar på salsidan av vårt hus. Vi kallar det för slingerträdgården. Och istället för att bara prata om hur man anlägger en slingerträdgård så tänkte jag visa lite bilder på hur vi kom dithän. Vi började helt enkelt med att rita ut konturer på marken med hjälp av en lagom stor brädstump. Brädstumpen var så lång som vi vill ha våra gångar breda och så långa som vi vill ha våra bäddar breda. Och den första konturen var en lång gång längs hela kanten längs stenuren, en vindlande gång, för vi vill ju ha så långa gränser som möjligt i vår trädgård. Långa gränser är bra som ni vet. Och sen använde vi en bräda för att räkna ut hur långt vi skulle nå innan det var dags att göra nästa gång. Här ser ni hur mönstret växer fram. Och här har vi ännu mera linjer på marken. Det här är mars någon gång. När vi kommer hit fram så ser ni att Johan står på det som ska bli bron till den lilla dammen. Och så vill han ha sig ett litet dopp. Något roligt ska man ju ändå ha. Okej, nästa steg är att vi släppte loss tre mullvader från Köln. Och de gick loss på vår trädgårdmonitor en hel dag. Så här nöjda var de när de var klara. Det var bara ett litet avbrott och det är att de var storstadsbor ifrån Köln. Så att när jag hade sagt till dem innan vi for iväg på ett ärende över dagen att gräv bara undan själva matjorden och inte ner till älven. Ni ser skillnad på det när det kommer ner en bit i jorden. Men det såg ju inte de någon skillnad på. Så att de sa att jorden tog ju aldrig slut. Så gångarna blev lite onödigt djupa kan jag tycka.
Vi fick fylla dem som ni ser här, först med ganska så rejält med sten. Vi brukar lägga i en markduk under när vi gräver gångar för att stenen inte ska trampas ner i underlaget allt för kvickt. Men här fick vi börja med sten, så att de här gångarna är rejält djupa. Och ni ser hur allt material som är uppgrävt från gångarna ligger vid sidan av. Och det finns lite gräs och lite torv och lite inte, men det, allting är material ifrån gången där gången var. Här är vi lite längre fram i tiden. Här har vi börjat släta ut och jämna till de här bäddarna. Vi har två unga volontärer som hjälper oss att göra ett jättebra jobb, som ni kan se här. Vad fint det blev. Nästa steg var att vi täckte alltihopa med kartong. Och det här svarta som jag väl har nämnt någon gång i någon liten text tror jag, som är på sidorna, det är för att det blev väldigt högt när de här grabbarna satte igång. Och vi hade inte riktigt möjlighet, vi var tvungna att hålla undan, för hela det här området vill jag då lägga till var fullständigt täckt av tre värsta rotogräsen vi har här i Sverige. Det är säkert samma hos er. Nässlor, kirskål eller kärs som det heter på västgötska, och kvickrot. Så det var inte så dumt att få ganska djupa gångar i alla fall, för då har vi isolerat små öar av alla de här ogräsrötterna. Men i själva öarna, där har vi inte tagit upp någonting. Vi täckte längs kanten med det svarta materialet som ni ser. Lägger på en kartong på ovanpå den nya bädden för att riktigt tjock välpappskartong för att ge oss lite försprång. Och sen täckte vi hela rasket med halm. För att kunna så och plantera i det här så gjorde vi små gångar i halmen som vi fyllde med hyggligt bra jord som vi hade från annat håll. Och här kan ni se hur ärtorna börjar ta sig. Och i små gropar vid sidan om så har vi satt squash. Lite tufft med squash blev det till slut, för de bredde ut sig något så kopiöst. Men vi var inte riktigt säkra på hur mycket tillväxt vi skulle få det här första året. Så här såg det ut när vi satt ut ris för att ärtorna skulle ha någonting att växa på. Men sen satte det fart. Och en sån fart det satte. Till slut så kunde vi inte se gångarna längre. Det växte squashblad överallt och massor med ärtor inemellan. Vi fick en stor skörd. Och det var roligt. I ena hörnet av slingegården har vi den här lilla dammen som jag har berättat om tidigare. Den såg ut ungefär så här innan den hade fått sin stenkant runt omkring sig. Och det var väldigt bra att kunna lätt komma åt och ta bevattningsvatten därifrån. Här ser ni hur glad jag är när jag ska vattna. När vår marktäckare, Krasse, som jag verkligen varmt kan rekommendera som marktäckare. Den tar en stund på sig och etablerar sig på våren. Men när den väl går igång så växer den precis överallt. En hög och frodig krasse skuggar marken, täcker marken och blir en utmärkt marktäckare när den sen så småningom vissnar ner också för den delen. Så här nära vattnet så klarar den sig dessutom långt in efter de första frosterna. Vattnet värmer dem. Det vi kallar kantbandet utanför de här slingerbäddarna, där har vi också täckt. Där har vi inte grävt någonting förstås, utan vi täcker med kartong och sen med halm. Och sen har vi planterat lite olika hosta. Funkia, som kan vara en liten trevlig vårprimör ibland. Och så här fint blir det när det blir klart. På en enda säsong kunde vi etablera en prunkande slingerträdgård. Efter detta år så har vi fortsatt varje år att rensa undan de få rot och gräs som sticker upp näsan. Och jag kan väl säga att vi behöver nog gå på 3, kanske 4 gånger på året. Och vi får ihop hela den här ytan, någon hink, kanske 2 per gång som vi rensar. Det är verkligen inte mycket rot och gräs som har klarat att överleva den här behandlingen som vi har gett dem. Nämligen vi har svultit ut dem. De svarta kanterna är på väg att försvinna mer och mer nu när åren har gått, för att då grästrycket försvinner och vi kan etablera andra marktäckare längs sidorna på våra höga bäddar, våra höga slingerbäddar. Slingerbäddarna sparar yta. Vi utnyttjar ytan effektivt procentuellt och vi får mycket gränser och det blir faktiskt ganska trevligt att gå omkring där också. En slingergård, det kan du kosta på dig i zon 1. Nära ditt hus.